شالوم شالوم بيتسب እግዚአብሔር አምላክ ሰላም ጸጋናይ ክርስቶስ ምስኩልኩም ከመ ይጸንዕኩም Hejsan Guds församling, Guds nåd och Guds frid vara med er. ከም ትኩሉ ጊዜ ናይ መዓልቲ ቃል ሒዝና ንመጽእ ካብ ሲአርጂ ኢንተርናሽናል ቸርች ስቶክሆልም ስዊድን ሎም ድማን እዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ሒዝና መጽኢና ኣለና. Och idag sänder vi från CRG studio med det dagliga ordet för den här dagen. ሎም ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ቃል ንካፈሎ ኣይትፍርሑ ዝብል እዩ. Och dagens ord det är var inte rädda. ጸላኢ ካብቲ ሓደ ዝርከበሉ ስፍራ ናይ ፍርሒ ስፍራ እዩ. En av de platserna som fienden använder mycket det är rädslans sträski. ፍርሒ ንህይወትና ፈጺሙ ከባላሹ ዝኽእል እቲ ዝዓበየ መሳርሒ ናይ ጸልማት እዩ. Rädsla är en av de största verktyg som fienden använder för att förstöra våra liv. ስለምንም ነገር ኣብ ህይወትኩም መታንት ነገር ከይባላሽወኩም ፍርሒ ዝበሃል ናባኹም ካኣቱ ክትፈቅዱ ይብልኩም. Så tillåt inte rädsla på något sätt nå er era liv för det förstör mycket. ንነገራት ብምፍራሕኩም መሊስኩም ደኣ ጸላኣ ጻወተሎም ትገብሮም እንበር ኣይተድሕኖምን ኢኹም. Så ni kan aldrig rädda någonting av er situation genom rädsla. Det gör istället bara att det blir värre. ካልኣይ ጢሞቴዎስ 1:6-7 I andra Timoteusbrevet kapitel 1 vers 6-7. በዚ ምኽንያት እዚ ኣምላኽ መንፈስ ኃይልን ፍቕርን ቅጽዓትን እንበር መንፈስ ፍርሓት ኣይሃበናን እሞ ነቲ ብምንባር ኢደይ ኣባኻ ዘሎ ውህበት ኣምላኽ ከተሐድሶ እዘካ ኣለኹ. Och det står så här: därför påminner jag dig, låt Guds nådegåva flamma upp igen, den som finns i dig genom min handpåläggning. Gud har inte gett oss modlöshetens ande, utan kraftens, kärlekens och självbehärskningens ande. እግዚአብሔር ኣምላኽ መንፈስ ፍርሓት ኣይሃበናን መንፈስ ኃይሊ ይሁብና. Herren Gud har inte gett oss modlöshetens, rädslans ande, utan kraftens och kärlekens ande. እዚ ማለት ፍርሒ ትክክለኛ ህይወት ናይ ክርስትና ይኮነን ማለት እዩ. Och det här betyder att rädsla är inte ett liv, ett natur som är i det nypånyttfödelselivet. ከም ክርስቲያን ስለ ነገራት ክንፈርሕ እዚ ትክክለኛ መንገዲ ይኮነን ማለት እዩ. Då betyder det att det inte är rätt väg för kristna att vara rädda och leva i rädsla. ምክንያቱ ኣምላኽ ባዕሉስ ኣነ ሃብኩኹም ንብለና ኣሎ. Och här ser vi för Gud har sagt, jag har inte gett er rädslans ande. ኣብ ዓለም ስለ ነገራት ምፍራሕና ጽቡቕ ይመስለና. I världen det kan kännas bra när vi är rädda för saker och ting. ኖ ፍርሒ ሓደገኛ ደጋዊ ኃይል እዩ. Rädsla är en väldigt farlig dörr. እዚ ፍርሒ ዝበሃል ድማ እቲ ዝዓበየ ናይ ጸልማት ማዕጾ እዩ. Och rädslan är den största dörren för mörkrets värld. ኢዮብ ርእይዎ ስለ ደቁ ይፈርሕ ስለ ዝነበረ ዓብ ማዕጾ ንቤተሰቡ ተኸፊቱ ጸላእ ኻርሙ. Och vi ser det i Jobs liv, eftersom han var rädd för sina barns skull så öppnades det en stor dörr för fienden skulle attackera hans liv. በኻልእ ኣዘራርባ ዝፈራሕኩምሎም ነገራት ዲያብሎስ ንኻኣቶም ማዕጾ ኸፊትኩምሉ ማለት እዩ. Så det betyder alla områden som ni är rädda för, ni öppnar en dörr för fienden att komma in och förstöra där. ስለምንም ነገር ኣይትፍርሑ. Så var inte rädda för någonting. ምክንያቱ መጽሐፍ ቅዱስ ቀዳማይ ዮሐንስ 4:4 För i första Johannesbrevet kapitel 4 vers 4. ኣቱም ደቂ ንስኻትኩም ሲሉ ካብ ኣምላኽ ይኹም ካብቲ ኣብ ዓለም ዘሎስ ኣባኻትኩም ዘሎ ዝዓቢ ስለ ዝኾነ ንስኻትኩም ሲዒርኩምዎም ኣለኹ. Och det står, ni kära barn är från Gud och har besegrat dem, för han som är i er är större än de som är i världen. እንተ ደኣ ካብቲ ኩሉ ዘጋጥመና ኣባና ዘሎ ዝዓቢ እንድሕር ኮይኑ ዓብዶ ንእሽተ ይፈርሑ እዩ. Så om han som är i oss är större än allt annat, hur kan då den som är stora vara rädd för den mindre? ስለዚ ጉዳይ ዓብዩ ልዕሌኹም ኮይኑ ከምዘይትኽእልዎ ተረዲእኩም እንተ ደኣ ክትፈርሑ ጀሚርኩም. Så om det känns att er situation har blivit större än er och ni börjar bli rädda för det, ኣብ ጌጋ ዝኾነ ርድኢትን ኣረኣያን ኢኹም ዘለኹም. då betyder det att ni befinner er i fel förståelse och ni ser det på fel sätt. ምክንያቱ ካብቲ ዓለም ዘሎስ ኣባኹም ዘሎ ይዓቢ. Och det är för att den som är i er är större än den som är i världen. ንፍርሒ ንጸግቦ. Så säg ifrån er rädsla. እቲ ጉዳይ ወላ ክሳዕ መጨረሻ ናብ ሓደገኛ ነገር እንዳኸደ ይኽድ. Även hur en långt dålig det går situationen. ጳውሎስ ዝነበራ መርከብ ማዕበል መጺ ሰባቢርዋ እዩ. Aposteln Paulus när han var i den här båten när de skulle åka till andra sidan, de förstördes i bitar. ጳውሎስ ግና ብመን ከም ዝኣመነ ይፈልጥ ነይሩ. Men Paulus var trygg i den han litade på. እቲ ዘገልግሎ ኣምላኸይ መልኣኹ ልኢኹነ ጊሩኒ ኢሉ. Och han sa, den Gud som jag tjänar, han sände sin ängel och informerade mig. ነቶም ምስኡ ዝነበሩ ብልዑ ስተዩ ኣይትፍርሑ ሓደ ኻባኹም ኣይመውትን ኢሉ. Och han sa till dem som var runt omkring honom, var inte rädda, ät och drick, ingen av er kommer skadas. ብሩኻት እቲ ብዙርያኹም ዘሎ ማዕበል ኣያጥፍኡኩም ንጅኹም. Det som är runt omkring er kommer inte förstöra er, var inte rädda. ምናልባሽ ሎማ ሓዳርኩም ኣብ ስጋእ ኩነታት ይህሉ ኸውን. Kanske er äktenskap befinner sig i en dålig sits idag.
انت فريحكم حداركم كبالا شيء Och är ni rädda för det så kommer det förstöras. انت دعلو متابعكم جن كافت تبالاشي وزولو نابصبو نغاركم بلسولكم Men är ni frimodiga idag så kommer det gå tillbaka till sin rätta plats. من الباش لو مدقكم بزيت دليو اسكا خونتات يخودي هلو Kanske befinner sig era barn på fel väg där ni oroar er för dem. من الباش دراجيستو خوينو مخونو De kanske befinner sig i drogvärlden. من الباش مساء جميرو مخونو De kanske börjar sälja saker och ting. من الباش نيوتو ما بس قا خونتات اتيم هلو De kanske satt sig själva i väldigt farlig sits. سليهم بتبعت صليد امبر سليهم يتفرحوا Så var inte rädda för deras skull. Be istället i frimodighet för deras skull. مخنياتهم مفرحكم مليسون هيوتهم ناب حدقا خطوهم ينبر ايوطومن يو Och det är för att rädslan gör istället att deras liv går ännu värre fel håll än att ta ut dem därifrån. من الباش لومي نا ايكونومي نا قطباكم نا بيزنسكم غداي ابس قا خونتات هلو Kanske er ekonomi, er pengar eller företag håller på att gå neråt. من الباش طعناكم ما بس قا خونتات هلو Kanske er hälsa håller på att förstöras. هيتفرحوا Så var inte rädda. اباكم زول عبي Han som är i er är större. اباكم زول عبي Han som är i er är större. امنا انت تصلمته Även hur mörkt än det blir. اباكم زول عبي Den som är i er är större. وقحتا خوتيو Det kommer komma ljus. برهان كوتيو Er ljus kommer komma. مصحف كزارو كله خمزيدو قدما يوحنس 14 I första Johannes kapitel 4 vers 18 står det så här. فرحات سي سقاي ايا اتمص اتزفره كاب فقري فصم ايكونن نتا فصمت فقري فرحات تبادرا دا امبر ابتا فقرس فرحات يلبون. Det står, det finns ingen rädsla i kärleken utan den fullkomliga kärleken driver ut rädslan. För rädslan hör samman med straff. Den som är rädd är inte fullkomnad i kärleken. ريخم بروخات فرحات سقايا تمصيل مصحف قدس. Här ser vi att rädslan hämtar straff. سلازي ابز فرحكم كل نجر ابو سقاي كتمصيو. Så vart en i områden ni är rädda för så kommer den hämta obehag i era liv. من نجر هيتفرحوا. Så var inte rädda för något. بكريستوس رحل كل حيليهم. Ni är starka i Kristus överallt. مخنياتو لوقاس 10 عطهم يزبل. I Lukas 10:19 står det så. نو تمن من كربيتن كل حيل تصلان كترقصو سلطان هيبكم الله زغدكم كايلبون. Och det står så här, se jag ger er makt att trampa på ormar och skorpioner och över fiendens hela välde. Ingenting ska någonsin skada er. زمت حيلنا بهوتكم يمصا ابلعلت حيل ركستيكم. Vilken en kraft som kommer emot er, ni är större och ni kan trampa över det. ايتفرحوا. Så var inte rädda, var inte rädda och var inte rädda. ايتفرحوا. Var inte rädda. مصحف إسياس 54:17. I Jesaja 54 vers 17 står det så här. نعخيك وقولوا التسرح أصوار كله أي كتأكمني اتنفرد زتنسأك كله لسان دما كترات إيه إخي إزي يرستي باروت إجزيابير تصدقهم كاباي إيو يبل إجزيابير. Och det står så här, ingen vapen som smitts mot dig ska ha framgång. Varje tunga som angriper dig ska du i domen döma skyldig. Detta är Herrens tjänares arvdel och deras rättfärdighet kommer från mig, säger Herren. كل نعخم كوج استسرح أيتأكمني نسخم دمان خلو رتعكم مخطوطيكم سلازي أيتفرحوا. Så allt som smitts emot er så kommer inte ha någon framgång och ni kommer kunna döma det och ni kommer vara segrare över det. Så var inte rädda. نسخم بلساتم بروخاتن يخم. Och ni är värdefulla och segrare. شعر. Guds frid.